Välkomna till Rapport. Ja, kommuner i flera län säger nu nej till att ta emot fler flyktingar. De menar att de inte har råd. Hittills har Migrationsverket bara lyckats hitta hälften av de platser som behövs. Och det gör att tusentals flyktingar kommer att få bo kvar på asylboenden. Här kommer två av 285 flyktingar som kommunerna i Blekinge har plats för i år. De går nu sin tvååriga introduktionsutbildning i Karlskrona. Nästa år vill staten placera tre gånger så många flyktingar här, 785 stycken. Men Blekinge kommunerna har svarat nej. De klarar inte en ökning, säger de. Vi ser inte att vi har möjlighet att hitta fler bostäder eller hitta finansiering för det. Och när du säger finansiering, vad betyder det? Nej, men om man växer väldigt kraftigt och många kommuninvånare står långt ifrån arbetsmarknaden så räcker ju inte den statliga finansieringen, utan då blir det ju vi i kommunen som får betala. Jag tycker bara alla ska ha jobb och så vidare, men jag vet inte riktigt. Så länge man har jobb så alla måste ha jobb liksom. Det är det handlar om, tycker jag också. Annars blir det dyrt. Ja, annars blir det dyrt. Jag måste fortsätta. Nej, sa nyligen kommunerna i Kronobergs län också, trots att regeringen sagt att staten i huvudsak ska garantera försörjningen. Kommunernas motstånd gör det trögt för länsstyrelserna som måste få ihop 10 400 kommunplatser till nästa år. Men facit hittills är bara hälften. 5 700 platser. Det som händer i praktiken det är att det blir folk kvar i asylboende och där ska de inte vara. Vad händer då? Nej, det innebär att etableringsarbetet för deras del inte kommer igång på ett ordnat sätt. Hur hade det varit om du hade fått bo kvar på asylboende i ett år till? Katastrof. Vad ska vi göra? Jag vet inte. Jag vet inte om det är för att det är jättesvårt att man väntar och alla vill gå snabbt med utbildning och kommunen. Kommunerna oroar sig för att i slutändan ändå kommer att bli dyrt. Här i Karlskrona stiger kostnaderna för socialbidrag kraftigt nu. Och att spara på de unga eller de äldre vill man undvika av flera skäl. Just som i Karlskrona, det var ganska tuffa besparingar nu och har en väldigt dålig ekonomi. Där måste vi ju helt enkelt prioritera om då. Vi måste ta pengarna någon annanstans ifrån. Och det är ju lämna öppet mål till de som ifrågasätter den här typen av verksamhet och är främlingsfientliga krafter överhuvudtaget. Att vi tvingas prioritera till exempel mellan vissa grupper av SFI och andra. Ja, men det går ju inte att svara på det på ett enkelt Nej. Sätt. Nej, men vi borde hjälpa och samtidigt måste man ju ta hänsyn till den egna ekonomin. Det går ju inte att göra allt hur mycket som helst. Så enkelt är det. Ja.